Hej allihopa. Nu har inte jag så mycket att göra. Jag har kollat på film lite. Så har jag sminkat mig också. Från förra videoinlägget. Så nu sitter jag bara och väntar på att vi ska gå till centrum. Så jag vet inte så mycket just nu. Jag tänkte att jag gör ett videoinlägg. Och här ligger Gustav och sover. Gustav. Tjena Gustav. Nu är Gustav. Det här är Gustav. Ja, nu är det lov. Jag vet inte vad jag ska göra på lovet. Jag ska typ träffa någon kompis. Kolla min kusin. Jag kommer hit till nummer 3 år. Alexia. Och så kan vi vita på någonting. Och så vi ska träffa Navida. Och jag ska väl kanske bara vara hemma och ta det lugnt sådär. Det är ändå bara en veckas lov, men ja. Så nu ska jag gå och handla snart. Och sen så kommer väl Pia och hennes familj snart då. Ska de sova här till morgon. Men på något bröllop nu, så efter bröllopet så kommer de hit. Så ska vi kolla på Melodifestivalen och kanske göra någonting sådär. Vad ska ni göra på lovet då? Eller ni kanske inte har lov nu, men vad ska ni göra i helgen? Så, nu får ha det så bra. Hejdå!